Bussar. Bussar är framförallt vanligt förekommande i stadstrafik och tätorter. De kör in och ut från hållplatser, stannar och släpper av och på passagerare, och det innebär att du som bilförare måste vara uppmärksam när du ser en buss. Du behöver samspela och samsas om vägen med linjetrafiken. I det här filmklippet kommer vi att gå igenom vad som gäller kring bussar i fordonstrafiken och vad du behöver tänka på. Bussregeln. Bussregeln kallas den regel som säger att du har väjningsplikt för bussar som signalerar att de vill köra ut från hållplatser. Men om den gäller eller inte beror på vägens hastighet. Om vägens hastighetsbegränsning är 50 km i timmen eller lägre gäller bussregeln och du är skyldig att lämna företräde och släppa fram bussar som blinkar ut från hållplatser. Var handlingsberedd och redo att bromsa om du ser en buss vid en hållplats. Finns det fler än ett körfält i samma färdriktning på vägen så gäller bussregeln endast i det högra körfältet. Det vill säga det som är närmast busshållplatsen. Om hastighetsbegränsningen på vägen är över 50 km i timmen är det istället bussen som ska vänta och köra ut på ett sätt så att den inte stör den övriga trafiken. Handlingsberedskap. Den kanske farligaste situationen kring bussar i trafiken uppstår när bussen har stannat till vid en hållplats. En stillastående buss innebär oftast att det är många passagerare i rörelse på väg av eller på bussen. Eftersom att bussen är så pass stor skymmer den din sikt och gör det svårt att uppfatta om gångtrafikanter befinner sig framför eller bakom bussen. Ser du en buss vid en hållplats ska du därför sakta ner hastigheten och ha bromsberedskap. Om du kommer i en för hög hastighet har du ingen chans att upptäcka om någon springer ut framför bussen i tid. Sänk därför hastigheten. Även om begränsningen ligger på 50 km i timmen är det på tok för högt för att du ska hinna stanna. Vill du se fler filmklipp om hur du kör bil på korrekt sätt? Prenumerera på vår YouTube-kanal och följ oss på Instagram.